Vi ska äta bland huvud. Jag heter Irre. Jag driver kebabhaket Mitten och Stick. Men jag älskar inte bara kebab, utan jag älskar all street food. Det här är the good stuff. Här sitter smakerna. Tarmar. Det låter inte så gott, men det är jävligt gott. Då har vi fått den här ganska rediga pjäsen. Skål. Wow. Man hör hur frasig den är. Helvete, vilken grej alltså. Förlåt, men det här ser ju asäckligt ut. Nästa som man måste prova. Nu händer det grejer här.